Hej, jag är Kim Cesarion. Jag är sångare, producent, låtskrivare. Flera i min familj höll på inom konst på olika sätt, dans, musik. Ett favoritmusikminne från barndomen. Ena är att jag var på väldigt, väldigt mycket livekonserter med min mamma när jag var liten. Från Stockholm till New York liksom. Vi var på jazzkonserter, blueskonserter. På väldigt tidig ålder, jag var med henne nästan överallt. Alla de minnena har betytt väldigt mycket, tror jag, för mig som nu artist. Ett annat är när jag uppträdde med blues, Raymond Perotti. Konserten som var under Vattenfestivalen utanför Kungahuset, den med Io Ken och blues. Där uppträdde jag. Det är ett fint minne. Jag var ändå typ så 8-9 bast, rappade. Någonting som jag är chockad över att jag gjorde, för att jag tycker inte att jag är bra på det. Men Nina Balabina, det var min första musiklärare. Hon startade Lilla Akademins musikskola där jag började spela fiol och piano och kontrabas och viola. Det var ju klassisk utbildning, det var klassisk skolad, men hon bidrog med väldigt mycket professionalism. Jag tror att det har man haft med sig också nu väldigt mycket i sättet som man för sig och hur man tänker på musik, och speciellt när det kommer till att arbeta med andra. En person som gillar att skapa musik och hela den processen mer än att behöva vara offentlig, if that makes sense. Nu ska vi in Mello. Jätteoffentligt. Men jag tror att det kommer gå bra, för att jag har inget emot att vara offentlig heller. Jag känner att jag kan klara av det. Pharrell, men Bruno självklart. Lucas Göransson hade varit otroligt coolt att få jobba med. Såklart, Childish Gambino hade varit nice. Rick Rubin, att vi har kul tillsammans. Jag tror att det är ändå det som är huvudsaken. Men vi som artister på scen och som musiker på scen, vi matas ju av den energin, och vi behöver den energin på scen. Så när det är aligned, då är det ett fantastiskt gig. Folk lyssnar fortfarande på musiken, folk uppskattar fortfarande när man släpper ny musik. Och det är stor del till varför man fortsätter göra musik. Så att stor tacksamhet och mycket, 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 mycket kärlek. Therapy är väldigt kul att uppträda med. Bleed är också väldigt roligt att uppträda med. Undressed är ju såklart, det var starten på allt, och den såklart att den ligger väldigt, väldigt nära hjärtat. Så att, jo, jag förstår vad du menar. den har absolut den tonen i sig. Men i slutet av dagen så, ja, vi kommer ju aldrig till skott. Det blir aldrig någonting som händer i den låten. Utan det är mycket wishful thinking. Lite halvsnuskigt kanske vi kan säga det. Eller kanske inte mest nervös, men mest oklar på hur du kommer vara och hur du kommer kännas när vi gör det här giget. Det var nog Grammys 2014. Den Grammyskalan skulle ge homage till olika musikvideos. Gamla klassiska musikvideos. Och de gav mig D'Angelo, How Does It Feel? Eftersom att vi då har låten Undressed, och jag antar att de kände att det var en rolig match. Plus att jag också är ett väldigt stort fan av D'Angelo. Men det giget var nog det som var mest ovant för mig, skulle jag säga. Det var ju det som var grejen. Det var undress, men vi hade alltid full suit och väldigt, väldigt snyggt dressat. Jag skulle säga att jag vibar mest. Lyssnar på musik, sjunger till det, börjar inspireras, börjar känna okej, men idag ska jag göra musik. Så att det är den processen, det är så det brukar gå när jag börjar sjunga i duschen. Så att börjar sjunga i duschen, så vet jag att jag kan behöva avboka hela dagen. Oh, men det är mycket. Men det är historia, vad som händer just nu i världen och vart vi har varit och hur man inte vill hamna där igen. Mycket sånt. Jag utbildade mig under pandemin till massageterapeut. Vi går mer medicinsk inriktning inom det. Och det är någonting som jag är intresserad av och som jag använt själv som artist. Just nu hemma hos mig, för jag ska hem och laga en otroligt god gryta. Det skulle göra en lamb curry, men utan lamm, så det blir med nötkött istället. Jag måste bara lära mig att göra den på det sättet som pappa gör. Karibien har otrolig mat. Det diffar ju lite mellan öarna, men overall, kryddorna, produkterna som används, sättet att laga maten. På Kreta har vi också väldigt god mat. På mammas sida. Mamma är halvgrek och halvsvensk. Så att vi kommer från Kreta först, och sen så flyttade vissa till Aten. Och så. Ja, man är ju en person som har många ärr i, som man säger. Så vi är från Guadeloupe på pappas sida, franska Karibien, och så Kreta. Och Karlstad, landstället som är där ute, är på en liten ö. Så att, jag säger att jag är öbo från alla tre länderna.
När jag var liten så var vi mycket på, i Karlstad, men även i Linköping. Och i Linköping så kom jag tillbaka till Stockholm och pratade så här när jag var liten. Så att det har varit lite huller om buller. när jag jobbade som telefonsälj, tog min morfars namn, efternamn och så mitt förnamn. Hej, det här är Kim Lindqvist och jag ringer angående premiepensioner. Undrar om du har koll på det? Duschen. Absolut, det kommer mycket idéer skulle jag vilja säga. För att jag vet att jag spenderar mycket tid där inne, så man har en liten sittbänk och kan smälla på varmt vatten så det blir lite steamy och nice. Och så kan man sitta där i sina tankar och så har man på en skön avslappnande lampa med skönt rött ljus. Jag stänger in mig själv i en liten bubbla, tror jag. Så du trivs bäst i duschen? Jag trivs bäst i varma klimat. Varma, fuktiga klimat, tror jag. Jag försöker ta det så långt jag kan, medan jag fortfarande har en vibe. Speciellt om jag känner att det är på gång att låsa sig lite. Det som Hemingway sa. När du ska skriva så ska du aldrig sluta när du blockar helt. Utan när du har ett flow, det är då du ska i så fall avrunda. För att då har du någonstans att kunna komma tillbaka till. Då. Jag försöker hålla mig till Hemingways ord på den. Gör musik som du verkligen känner skakar dig. Då tror jag att du kommer kunna hitta din väg och ditt sound också snabbare. För att sen kunna implementera andra vibes och andra genrer och andra stilar i ditt skapande. Innan du kanske tar det vidare och har för många kockar i den grytan. Innan du signar, innan du så vidare och så vidare. Gör musik som du verkligen känner skakar dig.